Hej kompisar! Vi ska faktiskt inte vara i spelet idag, utan jag tänkte att vi ska prata om databasen. Det är ett ställe där det mesta som finns i spelet finns samlat. Alltså, kanske inte riktigt precis allt, men det mesta. Och det är jättesmidigt att använda för att kolla upp var man köper saker, vad de kostar och liknande. Vilken level man behöver vara i. För att jag får ganska ofta frågor om var jag har köpt saker i outfits på mina bilder på Instagram eller på YouTube till videor så här. Oftast så är människor trevliga, men ibland så tycker jag, alltså jag tycker det är lite otrevligt att skriva hjälmen ifrån. Det är så jag läser det när någon skriver så. Inte så här, var kan man köpa hjälmen? Eller varifrån kommer hjälmen? Utan hjälmen ifrån. Jag tycker att det låter jätteotrevligt, sen är det kanske inte menat så, men det är så jag uppfattar det i alla fall. Och det jag brukar svara är liksom, kolla databasen ifall jag inte vet exakt. För jag har inte koll på vartifrån allt är i spelet som jag använder. Alltså bara för att jag har köpt något och använder det betyder inte det att jag har 100% koll på varifrån det är. Så då brukar jag hänvisa till databasen. Och sen så är det ibland som människor skriver, kan du inte bara skriva? Och då är det liksom, jag vet ju inte. Och jag brukar liksom säga att det tar precis lika lång tid för mig att gå in där och söka upp vad grejen heter och kommer ifrån, liksom så här, som det gör för den som har frågat från första början. Och det går antagligen fortare för dig att titta själv än att vänta på att någon annan ska svara. Så jag hoppar ut ifrån spelet här helt enkelt och sen så får ni kolla på min lilla genomgång av databasen och tycker du att det här är jättetråkigt och du har använt den eller om du inte bryr dig helt enkelt så då är det bara att vänta till nästa video och titta på den istället om den är roligare för dig. Men nu ska vi kolla på databasen. Nu har jag sökt på Star Stable databas och då är det bara att klicka på första bästa som kommer upp här och du kommer komma till den engelska versionen. Men det är jättelätt att fixa. Här står det vilka språk det finns på. Och det finns på tyska och engelska, svenska, franska och polska. Och då klickar vi svenska bara för enkelhetens skull. Det här är liksom ingenting som Star Stable har gjort, utan det är en privatperson. Och jag tror att vi är väldigt många som är väldigt tacksamma för det. Jag har haft så mycket hjälp av den här sidan. Vad vill vi söka på? Det jag ofta får frågor om är mina beiga byxor som jag brukar använda. Så jag klickar bara på kläder här för jag vet ju att det är någonting som karaktären har på sig. Vi kan gå igenom de andra också men vi börjar med kläder. Och då vet jag att det är byxor och det är ridbyxor. Det här är lite så här klurigt nu för att nu ser ju inte ikonerna ut så i garderoben längre i spelet. Tydligen så gjorde de det i mobilversionen och det var väl kanske inte så enkelt. Jag är ju väldigt glad över att det inte ser ut så här när man öppnar utan man faktiskt ser vad det är man har. Det gjorde man ju inte innan men jag hoppas de fixar det till mobilversionen också i så fall. Men vi har valt ridbyxor för det vet jag ju att det är ju ett par ridbyxor. Och sen så, det här är också en sån här grej, det finns inte riktigt alla. Jag skulle vilja välja beige här, men det finns inte så jag tänker att det närmaste är brun. Och här så står det visa hur många objekt du vill visa per sida liksom. Men jag brukar alltid klicka i alla. Och jag vet ju att mina byxor är tävlingsbara, alltså att de har max i rida. Så då så klickar jag där uppe så att den visar de som har max i rida först. Jag vet ju också vad mina byxor heter, så om jag skulle vilja om man kollar upp till exempel vad de kostar eller vad det är för levelkrav på dem utan att logga in i spelet så kan jag bara skriva här och sen ja, söka. Men jag vet ju var de, ja, här är de. Beiga vinterbyxor, bästa byxorna, älskar dem så mycket. Det är därför jag använder dem typ hela tiden. Jag gillar formen, jag tycker om färgen, jag tycker de passar till det mesta. Jag var precis likadan när jag red i verkligheten också. Jag hade mina favoritridbyxor som jag hade tills de ramlade isär. Det var bara trådar kvar och de var så slitna. Jag hade dem liksom så här tills de var så smutsiga att de inte
Alltså att de behövde tvättas. Och så tvättade jag dem och så bad jag en liten bön varje gång att de inte skulle gå sönder mer i tvättmaskinen. Men sen så till slut så var det dags att kasta dem. Så att jag är precis likadan i verkligheten som i Star Stable, använder mina favoriter. Då ser du här att du ser vad de heter. Beige vinterbyxor. Och så står det förklaringen till dem. Eller beskrivningen heter det kanske. Så ser du att du kan köpa dem för 8850 shillings eller 92 starcoins. Du måste vara level 9 för att köpa dem. Och populär med Djurvikstallet. Här så ser du vilka stats de har, alltså vad de ger dig för fördelar om du byter ut din startutrustning mot de här till exempel. För att startutrustningen har jag för mig ger ingenting i någonting. De här ger 5 i rida och de ger 5 i hoppa. De ger 3 i kommando och 0 i skötsel. Här kan du se var i spelet du köper dem, i vilken butik. Och om du klickar så får du faktiskt upp en liten bild. På bilderna så tror jag att det enbart står på engelska. Men jag tror inte det spelar så jättestor roll. För att, alltså, du blir väl inte förvirrad om det står på engelska. Du ser ju fortfarande liksom vad det är för ställe, tror jag. Så jag tror inte att det är så svårt att hitta ändå. För att det är bara, alltså springa dit och kolla. Ser det likadant ut? Ja, då är det antagligen där. Jag personligen lägger aldrig namnen på butikerna på minnet liksom. Jag tänker inte på vad sakerna heter. Så här ser det ut med kläderna. Det finns handskar. Och då så kan du välja olika om du vill ha fingerlösa, om det är tumvantar, om det är de här. Jag skulle säga att det här är den lite nyare modellen av tunna handskar. Och ja, de här var ju likadana i och för sig. Men här har vi ju de bulkiga gamla vantarna. Det här var det vi hade att jobba med tidigt i spelet. De är fortfarande fina, men de är väldigt. Ja, alltså de är väldigt tjocka. Det känns som att de är väldigt klumpiga. Här ser ni också, ni kan använda den här som exempel. De här får du när du hjälper Stein, har jag för mig. Står det någonting om. Nej. Ja, när det står inom parentes här så är jag rätt säker på att det är vad du får om du säljer dem. Så att de kostar ju ingenting. För att här står det belöningar, gåvor, uppdrag, belöningar. Och ja, det är en grej så här. Alltså, jag ska inte sitta och klaga, men ibland så vet man ju inte riktigt varifrån det kommer. Så att man får helt enkelt försöka fundera ut vad det var för uppdrag i så fall. Och vet man själv att man kastar saker ifrån uppdrag så då går det ju inte att få tillbaka dem. Det är därför jag slänger inte saker ifrån uppdrag om det inte är något som är så här, ja, men som jag verkligen avskyr. Annars brukar jag spara det just eftersom det går inte att få tillbaka. Vilket är lite tråkigt. Jag tycker fortfarande att Star Stable borde ha en butik där man kunde köpa tillbaka saker som man har sålt. Alltså även om det är från uppdrag liksom. För jag tror att det är ganska många som började spela som rätt unga och kanske inte hade, ja, men samma tänk kring spelet då som man har när man blir lite äldre. För då kanske man vill ha shillings bara för att kunna köpa nya saker och så säljer man gamla saker och sen så inser man i efterhand att de där gick ju inte att gå och få tillbaka. Så det är en grej som jag hoppas att de lägger till i framtiden. Vad är det där ens? Vad är det för. Okej. Men det går att sortera på, ja, men hjälmar. Och då så kan du se att det finns under hjälm så ligger allt du kan sätta på huvudet. Även om det är en häxhatt. Vi vill ha en svart häxhatt. Varför kommer de här upp? Hallå? Jag vill bara se häxhattar. Ah, ja. De är tydligen häxhattar nu också. De vill vara med. De går ju tyvärr inte att köpa under någon annan gång än Halloween. Tror jag inte. Men då ser man det. Att det är. Här står det speciella arrangemang. Och så Halloweenbutiker. Det är likadant om det är typ jul eller gamla Alla hjärtans dag. Men de la de ju inte till igen. Tyvärr. Det tycker jag är jättetråkigt. Att de valde att inte lägga till de gamla butikerna i alla fall. Även om de inte hade något. Med Alla hjärtans dag i år. Midsommarkransar. Varför visar den massa annat? Men som sagt, det här är liksom en privatperson som håller på med. Så att det är ju inte.
kan inte kräva att det liksom ska vara helt 100% perfekt hela tiden. Men det är lite så här, alltså, vissa gånger så är det svårt att hitta saker och jag tycker ändå att sidan är jättebra och jag har haft så mycket hjälp av den så att jag bryr mig inte så jättemycket om det är lite grejer som är lite så här. Skor, här får du upp allt som du kan sätta på fötterna på din karaktär. Det är så här, varför får jag upp stövlar? Men jag tror att det går att söka då. Alltså man får ha lite överseende med att vissa grejer, de vill inte riktigt. Och så stövlar och olika modeller av stövlar. Klicka ur de här första stövlarna. Men vi säger att du letar efter ett par ridskor, du vet att det är ridskor och inte stövlar, då är det jätteenkelt att bara så här. Du vet att du var ett par bruna skor du såg och de var väldigt fina och du ville ha dem. Och då går man bara in här och kollar. Så hittar man, ibland så brukar det vara så att jag tänker att jag ska ha ett specifikt par skor och så vet jag inte riktigt var jag köpt dem. Och så går jag in och kollar här och så hittar jag ett par andra skor som jag tycker är bättre. Jag såg något, jag tror inte sandalerna är med här. Eller? Ligger de strandskor? Är de här kanske? Nej. Jag hoppas att våra nya karaktärer när de väl kommer får tår. För att nu ser det så verkligt ut när det är liksom en klump. Det verkar inte som att de är med här. Om jag söker på sandaler. De kanske inte... Oj, sandaler. De kanske inte heter sandaler i spelet. Om jag söker på Fort Pinta då. Fanns inget där heller. Strunt samma. Som sagt, allt finns inte. Men toppar. Här har du allt som du sätter på överkroppen på din karaktär. Och då kan du välja jättemycket olika så här. Alltså det här är ju lite svårt. Men vi säger att du vet att det är en t-shirt. Då är det bara att klicka. Och så hittar du massa olika. Här kan man ju, alltså. Ja, de här är tillagda även om de är nya. Ibland så tar det lite tid innan nya saker kommer in på databasen just eftersom som sagt, en privatperson som driver den, det är inte alltid man har tid att sitta och pilla och fixa och greja. Jag kan bara tänka mig hur mycket jobb det ligger bakom det här. Men det var kläderna. Och då så kan vi gå till utrustningen. För här är, det funkar på precis samma sätt, det är jätteenkelt. Vi säger att du vill ha hästskor, du vill ha snabba hästskor. Och då ser du var du kan köpa det. Och vad du behöver vara för level och vad det kostar och så här. Jättesmidigt. Och här är alla sadlar. Här kan du välja vilken modell på sadel du vill ha. Det är västernsadlarna. Och dressyrsadlarna. Glömde att klicka ur den där. Så. Dressyrsadlarna. Jag hoppas att det kommer en ny ikon här snart för de nya dressyrsadlarna som jag hoppas på att vi ska få. Allround-sadel står det på den där. Ja, det är det väl egentligen. Men de gamla sadlarna helt enkelt. Och sen hoppsadlarna i den här nya modellen med magplatta på. Och vad är det här för sadlar? Nya västern... Just det, de uppdaterade dem. Jag tänkte inte ens på att de har gjort det. De har ju uppdaterat västernsadlarna. Kan titta på schabrak. Här kan du sortera på vilken modell av schabrak du vill ha. Här är de här fyrkantiga. Och här är de stora schabraken. Det här är ju inte alla, ni ser det står ju 10 här uppe. Jag har inte satt i någon färg eller någonting. Och sen de små med runda kanter. Så där är schabraken och sen trendsen. Här har det ju kommit till ganska mycket olika. Men här ser du vanliga trends med vanlig engelsk nosgrimma. Här är trendsen utan nosgrimma. Varför är bosalerna här? Ja, det var de här trendsen jag letade efter. Det var de jag menade. Bosaler. Kan vi klicka ur den? Så. Och grimmor. Kan vi få se grimmor? Vi får... Där! Ja, där är en grimma. Som sagt, lite så här... Men det funkar ju för det mesta i alla fall, så jag är nöjd.
Varför vill alla bosaler vara med? Här är, om vi visar, trycker på visa alla då. Är de fortfarande med då? Ja. De tränsen med, vad står det ens på dem? Orientalisk träns heter de tydligen. Och sen de här som, ja, det är det som uppar sig. Den vill inte ta bort det som jag klickat i innan, eller klickat ur. Även om jag klickat ur det så är det fortfarande med här. Det var ju inte så bra. Hallå? Så, där. Hackamoren i spelet. Och sen den där ska inte vara iklickad. Vad heter de här? Träns med horn. Det var ganska logiskt, de här. Och sen, vad heter de här då? Träns i medeltidsstil. Jag tror inte att de senaste trenden, de som kommer i Welshponderna, har kommit in hit än. Eller de som kommer i Islandshästarna kanske inte heller är här. Om jag söker på Island. Nej, det kommer inte upp någonting. Men ja, som sagt, överseende med att det är inte startstäppen som sköter det här. Så att det mesta finns, vissa saker finns inte. Men nu så känns det som att det mesta kommer till den globala shoppen ändå. Dekorationer kan vi gå till och då visar den benlindor. Och jag tror att vi vet vad benlindor är, eftersom jag behöver förklara. Men det är jättelätt så här. Många benlindor heter ju bara benlindor, som ni ser. Vissa har egna specifika namn, men väldigt många benlindor i spelet står det bara benlindor på. Så de kan vara lite svårt att söka på. Då får man gå efter färg. Men här finns de. Så om du vet att du letar efter ett par blåa benlindor, så bara klicka i blåa. Och det där är ju inte blått. Men då är det enklare att hitta här i alla fall än att springa runt i hela spelet. Huvuddekorationer är alltså det som du sätter på hästens träns. Och blomsterkransarna, midsommarkransarna. Och så hatten då. Varför har vi bara fått en sån här? Alltså jag är så ledsen över att vi inte har fått en tomteluva till hästen. Eller en liten häxhatt. Jag vill ha. Samma sak med rosetterna finns här. Det har jag inte ens tänkt på. För det har inte jag kollat efter. Scenskydd. Alltså de skydden som inte är benlindor av tyg liksom. Det här är också samma sak som innan, att vi bara sortera efter färg. Och sen svansdekorationer. Och sen går vi på accessoarer. Och då har vi glasögon, mask, pannband. Vad är rekvisita? Jaha, det är de här. Örhängen. Alltså örhängen i spelet är så fina. Tyvärr så syns de ju inte på min karaktär. För att jag har det håret som liksom täcker öronen. Men jag har inte hittat någon frisyr som jag vill ha hellre. Så att jag får typ välja antingen ha frisyren jag vill ha eller ha örhängen som syns. Men här är det här. Varför står det bu på Elisabeth-masken? Det vet jag att du har gjort på dem med spöken på. Det finns så många masker i spelet. Alltså. Helt sjukt. Jag är fortfarande ledsen över att vi inte kan lägga dem i sakfliken. För att jag har sparat så många masker som jag inte vill göra mig av med. Men de ligger ju bland kläderna. Pannband är också en sån här grej som jag väldigt sällan använder. Det här tycker jag är så fint, det man får ifrån ödesridningen. Tycker det är jättefint. Men det är en sån här grej, alltså jag använder det jättesällan. Jag glömmer typ att det existerar i spelet. Har vi tittat på alla saker? Glasögon. Ja, det har vi. Det var accessoarerna. Här kan du faktiskt se frisyrer också. Och då kan du se ja, men om du vill ha en lång eller kort. Liksom. Här har vi den som jag brukar ha. Och den har jag i den här färgen. Då kan man se också så här, var köper man den? Och den köper man här i Jarlaheim. Och sen så om du vet att du vill ha, ja, men nu vill jag ha
en tofs. Så är det bara att klicka i här. Så hittar man... nu var den nyklickad också, det var inte meningen. Så där. Alla tofsar. Eller om du vill ha lite kortare frisyr. Det hoppas jag verkligen att det kommer till nya karaktärerna. Korta, snygga frisyrer. du kan söka på smink också. Och här kan du se... Ja, men... Allt smink i hela spelet är rätt säkert på finns här. Och då ser du också ja, men vilka färger. Alltså jag har ju... Min är väl typ... Är det svart eller grå? Oj, den hade jag inte. nej, den kanske inte har kajal. Kan vi klicka ur den? Nej. Så, den var utan kajal. Jag har inte koll på vilket smink det är jag har. Det är ju det där. Jag är rätt säker på att det är det. Är det läppstift det? Det har jag inte tänkt på. Annat lever. Ja, jo, men det är det. Och då ser man liksom var i spelet som de finns. Liksom. Så kan man klicka här så ser man hur det ser ut. många av sminken och frisyrerna finns ju flera olika. Det är därför det står så mycket. Liksom. Hästarna. Här. Det här är användbart. De flyttar ju runt hästarna i spelet helt sjukt mycket. Men här kan du liksom, vi säger att du vill ha en... Vad vill vi ha för någonting? Vi vill ha en morab. och här står det liksom exakt... Oj. Nu händer det. Så. Det står liksom exakt var de finns. Och det här vet inte jag hur mycket det uppdateras. Eftersom de som sagt flyttar runt hästarna. De på hästmarknaden kanske de flyttar runt jättemycket. Men vi tar någon lite nyare här. Så vi tar ju Vikisk startponny. Då står det här också. Så vi vill se alla. Här står det också om de är från appen. För det är ju smidigt. Ibland kanske man springer runt och blir tokig på att man inte hittar en häst i spelet. Och sen så finns den i appen istället. Så här kan du söka upp dem om du vet vad det är för ras eller om du helt enkelt känner att ja, men jag vill ha en vit häst. Då får du upp alla vita hästar eller de med mycket vitt i, som finns i spelet. Jättesmidigt. Sadelväskor, ingenting jag använder särskilt ofta men det finns här i alla fall. Det är väldigt detaljerat, jag har inte tänkt på det. Det är sorterat efter var på sadelväskan som bältet är. Och med alltså den här. Hon har lagt ner så mycket tid på det här. Och jag är så imponerad. Men här kan du söka efter sadelväskor om det är någonting du vill ha i spelet. Det kanske är någonting man vill ha till sin outfit liksom för att komplettera den helt. Och sen husdjur. Då kan du söka på ja, men vilken typ av husdjur du vill ha liksom. Vi säger att vi vill ha en... Ja, sälarna finns ju inte i spelet. Undrar om någon tänker... Nej, det fanns ingen bild. Det kom ju ett isflak liksom, så kunde man köpa dem där. Här är alla saker. Vi har fått så mycket märkliga saker ifrån uppdrag. Har ni tänkt på det? Den här milkshaken till exempel. Regnvågseventet. Alltså det saknar jag verkligen. Den här den är ganska ny. Men jag tror att... Jag är rätt säker på att man kan köpa den här i spelet också. I globala shoppen om du går på husdjur. Så tror jag att du kan köpa den här där med. Det visar alla. Ja. Vi säger att vi vet att du vill ha en katt. Alltså den här är så gullig. Jag älskar katter i spelet. De är så söta. Finns det inga som går och bara... Ah, jo. De här går ju att köpa. Gulliga. Jättesöta. Jag hoppas på nya hundar i spelet. För det känns... alltså det kom ju uppdaterade hundar men de är väldigt små. Så jag vill gärna ha lite större hundar. Men här finns alltihopa. Och det var väl egentligen det jag kunde... Det jag kan visa ifrån databasen. Men jag tycker att den är jätteenkel att använda. Ibland så är det lite grejer som inte funkar riktigt som det ska, men antingen så kan man försöka igen senare eller så får man helt enkelt leta i spelet.
Sådär, jag hoppas att jag inte var allt för virrig utan att ni faktiskt förstod vad jag ville visa. Jag tycker det är så svårt att förklara sådana grejer för jag bara gör. Jag tänker inte så mycket på hur jag gör saker eller varför jag gör dem på ett visst sätt utan jag bara gör dem på mitt sätt och så är jag nöjd sen. Typ. Så jag hoppas att det inte var allt för otydligt. Men jag hoppas att ni fick lite klarhet med databasen om ni tyckte att det var svårt innan. För det är en grej som jag liksom har fått till mig att det är vissa som tycker att det är svårt att förstå hur man använder den liksom. Hur man använder databasen, hur man söker på saker och så. Så jag hoppas att det kanske hjälper lite grann för de som hade svårt med det. Och vissa kanske inte ens vet att det finns en databas. Och jag tänker att ni har haft det så svårt i Star Stable utan att behöva ha det så svårt. För det är inte så lätt att hitta saker. Alltså det enklaste hade ju varit om allt fanns i den globala shoppen, men det här, alltså begreppet global vet jag inte riktigt varför de envisas med att använda. För att allt finns ju liksom, alltså visst i globala shoppen, den kan du nå överallt, men allt finns ju inte där. Det är samma sak med globala chatten, du når inte den överallt, den är inte global. Men här i globala shoppen så finns ju liksom alltså det mesta som är nytt i alla fall om det inte är så här högtidssaker. Jag vill se om den där är där. Ja, man kan ju köpa den här brandsläckaren. Den är lite söt. Vi fick den ifrån uppdrag, det är därför jag tror inte jag hade köpt en brandsläckare faktiskt. Eller ja, kanske om vi skulle ha den till något event. Men sådär, det var allt för idag hörni. Tack så jättemycket för att du har tittat på den här videon. Jag hoppas att du får en jättebra dag och hejdå!